Hej, välkomna till en ny video. Idag ska vi öppna 50 shadow case. 25 var. 25 var. Och så tänker vi visa er hur man buggar. Se till hur mycket pengar som helst. Ja, fast det blir en annan video. Och då kan man få hur mycket pengar som helst på case clicker och på andra spel som tar så här tid att få. Ja. Typ Adventure Capitalist eller vad det heter. Men ja, vi ska visa nu när vi öppnar 50 shadow case. Och vi hoppas såklart på daggers. Ja. Förresten, vi kommer att visa hur man hackar, eller vad man säger, buggar, så att man får mer pengar på det här avsnittet. Så kolla bara i slutet. Så. Nu är vi tillbaka här och Oskar kör första och det blir en inget bra. Gock. Ja, jag kör andra. Nu är det andra här. Det var röd. Nej, sluta han filma. Fick en dålig, så hejdå. Nu kommer vi tillbaka. Nu är vi tillbaka. Oskars andra case. Antons andra case. Nej, två från Shadow Dagger. Nu är det min tredje. Nej. Inget bra. No. Antons tredje. Oj, så. Du har sett Shadow Dagger all... En till! Anton har sett två Shadow Daggers. På den här, ja. Kanske fjärde. Nej. Jag får aldrig nå bra! Min fjärde. Antons, alltså. Den som har mest knivar vinner. Nej. Vi kommer köra typ... bra och sen kanske. Ja, men ja. Ja, Oskars femte. Jag glömde filmen. Nej. Dålig som satan. Antons femte. Nej. Okej, det där var dåligt. Oskars sjätte. En shadow dagger såg jag. 2-1 go Antons sjätte. Ni får se vad det blir. Nej. När en av er. Oskar sjunde. Vi kör den som ser mest Shadow Daggers. Vi kommer nog inte få någon av 50. Tänk, vi borde få någon. Oskar köpte nyss 50 och då fick han ingen. Antons sjätte. Nej, det är min sjunde. Ja, din sjunde, men det är sjätte. Nej, sjunde. Sjunde. Ja. När en AVP. Vi glömde filma, men jag fick den här då. Men han får köra om den. Ja. Han kör om den nu. Och nu är han åttonde. Nu är det min åttonde. Direkt när jag får något bra så filmar det aldrig. Det ser inte så ljust ut. För Shadow Dagger. Antons åttonde. Du ser ju alltid Shadow Dagger. Jag tror att vi ska ta ner den. Eller vad tycker du? Vilken? Den. Jag ska göra det. Ja, Oskar tar ner den. Jag vet inte vad han ska ta ner. Och där ser vi hans lilla dator. Fast nu blev det ganska mörkt. Ja, men det blir bra. Vänta. Dum, dum, dum! Oskars nionde. Ja. Oskars nionde. Jag sa det nu. En ifrån. Han var en ifrån en AVP, en rosa AVP och en ifrån en Shadow Dagger. Min nionde. Måste. Vi ska bara ta 15 eller vad tycker ni? Ja. Men bug. Så. Dags tionde. Två, oj, tre! Oj, vänta, jag filmar inte särskilt pro-idealist. Antons tionde är den sista av dem alla. Inte den sista. Noob. En kniv! Vi behöver verkligen en kniv till vår samling. Pro-deluxe! Du har allt berättas. Oskars elfte. En elfte! Halleluja! Halleluja. Nya, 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 nya. Oskars tolfte. Ja,
ingenting bra. Solske! Now or the me. Kalk, kalisk. OMG. Vi tänker, nu kör vi. Vi orkar, det tar så lång tid. Så det får hooks nu vinner, så nu kör jag. Ja, och efter det så kommer vi visa hur man buggar. Ja, vi ändå oss på samma. Vi ska... Du vill berätta som är värd 0,41. Okej, här. Håll i min. Nu är det Antons tur. Men... Din är värd mer. Vad är min värd? 5,97. Då har vi en vinnare! Woo! Me. Och om ni vill se på hur man... Hökar eller vad man säger, så stanna kvar. Senaste nytt, Oscar vann typ på jackpot. Han vann på jackpot. Typ 10. Och typ, han vann. Jag vann två stycken shadow dagger. Jag vann två shadow dagger. Jag säger hur många knivar. 1, 2, 3, 4, 5. Då behöver man inte öppna sina 100 chest. Då har han två shadow dagger på beställning. Vad är det där för kniv? Oops. Jag vann 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 kniv. 13. Okej, bra. Nu kör vi igång med hacket. Först går man in på inställningar som ni ser. Och sen går man in på allmänt. Sen scrollar man ner lite. Och går in på datum och tid. Där. Sen trycker man på ställ in automatiskt där så att det blir så. Sen trycker man på den. Och sen... Om du vill hacka det i... vad heter det? Men, om du vill hacka i, vad heter det? Case clicker så drar du fram en dag. Och sen om du vill trycker du där och sen in på case clicker. Och sen får du dina money. Och sen om du vill gå in på adventure capitalist bläddra ner... Ganska mycket. Ja. Det är inte alltid det fungerar, men stanna där. För att ibland om man tar för mycket så fungerar det. 2023. Går ut. Går in där. Typ okej. Okay. Nu funkar inte det här, ser ni. Vänta, vi kör om. Då måste man... Vänta, och sen trycker man... Där. Och sen trycker man dem igen så. Och sen... Och efter det här så måste ni trycka på den för att annars kan bli lite... Annars knasigt. Kan tiden bli lite ganska knasig. Ja, sen rullar man där. Nu tar vi inte för mycket. Så där ser ni. Ja, och sen gör man så. Går in där. På Advance Capitalist. Men! Ja, men ibland funkar det inte. Vänta, vi kommer tillbaka när det funkar. Så här kommer det se ut om du har tur. För det funkar bara ibland och då kommer det se ut. Oftast. Sådär. Då har man med, och sen kan man gå in och sen trycker man på den där tiden. Sen trycker man där. Vi kan testa igen. Där. Vänta, men Oscar! Har vi råkat ta bort den? Ja, jag drog fram alla den här några dagar. Fan ja. Det kanske fungerar igen. Nej. Kantiljoner. Nu går vi in här på inställningar. Det var för att vi hade dragit bort den. Och sen drar man ner. Till restarna. Så, då kan vi gå in där igen. Där! Och, där. Och sen såg ni, då fick 108 kvantiljoner, så tryckte man på... Den. Jo. Och sen kan man bara uppgradera. Ja, det är våra... Det är så ni vill göra om ni vill bli lite bättre och... Fort. Ja, och ställa lite för kompisarna. Och det var allting för den här videon. Prenumerera gärna, lämna en like och... Säg till alla tipsa er vänner och kompisar om den här kanalen. Så dela videon.